Vet ni vad vi ska göra nu? Nu ska vi göra något som är jätteroligt tycker jag. Det är så här, man, alla vinner på inte bingo. Så är det. Nej, så är det inte. Utan då får man en nitlott. Men den kan man då ta och skicka in eller registrera på något som heter Extra chansen. Det har den här personen gjort kan jag säga. Och vi tar och ringer upp. Han har ingen aning om att vi ringer. Kul. Och det är faktiskt hans dotter som har hjälpt till. Nu ska vi se. Vi får ta på honom. Jaha, vi ska bege oss, kan jag då säga, till Borås. Hallå, hallå! Hallå! Rejo! Rejo! Tjena! Rejo! Du måste svara. Rejo! Hej! Hur mår du, Rejo? Mår bra. Du mår bra? Ja. Jag tittar inte på tvn, titta på mig istället. Jag ringer ju till dig. Ja. Du, har du ditt barnbarn Penny där, Rejo, eller? Ja, hon är här. Hon är här, ja. Nu kunde du plötsligt prata. Vad härligt. Då ska vi se. Då är du alltså morfar till Penny, eller hur? Ja. Det är du. Ja. Mår du bra? Ja, men du, om jag säger som så att du skickade in din nitlott till oss på Bingolotto och så säger jag bara så här, du har vunnit 100 000 kronor i riksdaler. Vad säger du då, Rejo? Ja, nej. Va? Nu är du helt förstörd. Du får ta en kram med lilla Penny och viska i hennes öra. Morfar är rik. Jättegrattis till dig, gör du. Och hälsa din, hela din fina familj. Rejo, våran extra chansvinnare.